Kenta kan skjuta en rökare rakt i krysset. Han är faktiskt himla bra på fotboll. Kenta, passa mig! Brukar killarna ropa. Kentas pappa gillar också fotboll. Det börjar bli tjatigt. Idag följde Kenta med till dagis fast han inte ville. Barnen står och kollar när han kommer. Och sen börjar de hålla på. Pappa tycker visst att det är kul. Men sen sticker han till jobbet. Då sätter killarna igång och brottas. De kan massor av grepp och de tror att Kenta ska vara med. Nej men, ojsan pojkar, säger fröken. Nu gör vi någonting annat. Då leker killarna krig. Kenta fixar en pangare. Jag ska kniva dig med laserkniven, skriker Anton. Fy på dig, säger fröken. Inte så. Men de krigar bara vidare. Till slut krigar de ner några småungar. Och sen är det vila. Nu ligger vi lite still, ropar fröken och läser i boken. Det är om några vargar och en tjej. Kenta lyssnar inte så noga. Han tänker på när han var en småunge. Sen undrar han om pappa kommer snart. Det gör han inte. Då äter han pannkakor. Efter maten börjar det regna jättehårt. De stannar inne och bygger robotstridare. Kolla Kenta! Ropar Nils. Den här skär blod! Kenta klistrar guldpluppar på sin. Det blir snyggt. Men han hinner inte visa pappa. För när han kommer är allt redan kraschat. Nästa morgon packar Kenta ryggen själv. Men den här då? Frågar pappa. Jag får inte plats, säger Kenta. Jo då, säger pappa. Nej, säger Kenta. Och så går han. Dagiskillarna är ute på gården. De tjongar bollen till Kenta. Kenta, passa mig! Skriker de och kutar som dårar. Då går Kenta in. Tjejerna är i dockvrån. Han packar upp sin rygga. De märker visst inte honom fastän han står där en lång stund. Sen börjar Agnes viska med tjejerna. Vad heter hon då? Frågar Gittan. Barbie, svarar Kenta. Kan hon väl inte heta, säger Mira. Sen struntar de i honom. Och då så åkte de och bada, säger Agnes. Ja, så Anna Rosa Guld, piper Mira. Tjejerna sticker in på toa, för där är havet. Det går stora vågor, men de älskar dockorna. Fast då ville de inte bada mer, säger Agnes. Så då åkte de bussen. Ja, men sen krockade den, säger Gittan. Nej, för nu blev det vinter, säger Agnes. Vintern är i frysen. Tjejerna plockar undan lite fiskpinnar så dockorna kan klättra omkring i snön. Nu håller de på att frysa ihjäl, säger Agnes och stänger dörren. De sätter sig och väntar på att dockorna ska dö. Fast nu blir de levande igen, säger Agnes. För nu ska den här föda barn. Akta dig Kenta, du sitter mitt på sjukhuset. Agnes docka föder en köttbulle. Tjejerna skrattar som skriker. Min föder en fiskpinne, säger Kenta. Vadå, säger Gittan. Man kan ju inte föda en fiskpinne. Och så springer tjejerna till Snickis. Där kan man ha natt, för där finns det inget fönster. Det blir kolmörkt när man släcker. Och då skulle de sova, säger Agnes. Men då kommer världens monster, säger Gittan. Au!
Hjälp! Hjälp! Fiskar Barbie Kenta i mörkret. Vem sa så? Frågar Mira. Barbie, säger Kenta. Sen blir det tyst. Tjejerna tittar på Kenta och Barbie. Vi låter han vara mera, säger Gittan. Agnes suckar. Okej då, säger hon. Kenta hittar på att Barbie räddar monstret. För monstret vill inte vara farligt. Sen är det natt i en djungel. Där finns det giraffer som vill äta upp alla. Och lejon som är extra stora. Barbie och Anna Rosa Guld bestämmer över dem. Men just när Barbie ska gå på bal i månskenet blir det tyst och ljust. Alla är knäpptysta när fröken ställer in lådan med pysseltyger. När hon gått tänder de i taket och letar fram några glittriga som kan vara bra att ha. Man kan ha dem i håret till exempel. Vi måste ha prinsessekjolarna också, ropar Mira. Och så rusar de till lekrummet. Barbie och Anna Rosa Guld får klara sig själva. Här finns allt man behöver och klackskor också. Kenta tar en blank kjol med blommigt skrynkel som passar perfekt till prinsessdans. Den dansen är rolig och nästan alldeles vild. Ute har killarna spelat utan Kenta i minst 100 år. Det är inget kul. Alla vill att han ska vara med i deras lag. De går in och hämtar honom. Kenta ser att killarna kommer. Nu kollar de på honom och alla kjolarna. Det är nog bäst att han går på toan. Efter en lång stund tittar Kenta efter om killarna har stuckit. Men det har de faktiskt inte. De rotar bland kläderna. Jag tar den här, säger Åke. Snygg, säger Anton. Sen är killarna med och dansar också. Fast då blir det mer som ballettdans. Efter balletten drar alla ut och spelar fotboll. Och Kenta skjuter en rökare rakt i krysset. Slut.